Ja, då är vi uppe på Olomo Rock. Nedanför har vi staden Abeokuta. Här står Gina och pratar med någon lokalinnevånare som blåste oss på 200 naira för att komma upp här. När vi redan hade betalat biljetter och för att kunna fota och filma. Because Jesus Christ came to die for me and you, that you may have life and have it abundantly. Please, do you speak Yoruba? Can I have your help for just 2 minutes? Hello. Hi. Rätt så högt och det är rätt så brant. Vi ska väl inte vara för vågade idag. Jag har ju varit med förut om att trilla från höga höjder. Och där har jag ingen lust med att göra någon nedgång. Ja, så här ser det ut. Här har vi Yokota från Olomo Rock. Idag var hissen ur funktion, så vi har gått upp och det är rätt så varmt här uppe. Det är rätt så fint. Det får vara allt.